För att ladda upp en film till H7 Play så att du sen kan dela den via länk så går du till H7 Play och så klickar du på logg in och inloggning. Och om den här rutan kommer upp så ska du söka så att det står Kristianstad i den här rutan. Och då kommer du till Högskolan Kristianstads inloggning och här loggar du in med användarnamn och lösenord, samma som alltid. Och när du är inloggad så klickar du på Lägg till ny och väljer Mediauppladdning. Sen kan du antingen dra in filen här eller klicka för att leta upp filen på din dator. Välj filen och klicka på Öppna. Det här gick ju supersnabbt för det här var en väldigt liten film. Du får räkna med att det tar betydligt längre tid för dig. Filnamnet för filen du laddade upp hamnar här uppe. Och det kan du ändra, bara radera och skriva ett annat namn om du vill ha en annan titel för filmen. Här kan du skriva en beskrivning. Om den enbart ska delas via länk så kan du hoppa över fältet med taggar helt och hållet. Här kan du välja om det ska stå en licens för filmen på sidan när man klickar in på länken. Jag vill inte det så jag väljer ingen licens. Och sen är standardinställningen inte listad. Och inte listad betyder alltså att alla som får länken till filmen kommer kunna se den. Men den går inte att hitta i några sökningar. Så sen är det bara att spara. Och när den är sparad så kan jag testa med en gång och gå till media. Och eftersom det här var en väldigt kort film så är den redan färdig. Det här kan också ta lite längre tid. Så nu behöver jag bara kopiera länken och skicka den eller lägga in den där jag vill ha den. Och länken kan jag antingen kopiera i webbläsarens adressfönster eller kan jag klicka på dela och kopiera länken här nere.